Tjena. Så är det kan. Jag tror jag skiter detta avsnitt och går och lägger mig istället. Nej, det kan jag ju inte göra. Det hände sist här. Vi skulle bryta mot en ny sån här lögn. Vi har inte så jättemycket att göra här. Vi har en, två, en och... det var typ det enda. En drake... Iron Gate, en kyckling och hans svans. Så att vi får börja med att kolla runt på vad här finns egentligen. Välkommen tillbaka förresten. Jag hoppas ni har haft en trevlig dag. Om inte annat så kanske ni har det efter att ni har fått se mig. Lily had the feeling that these demons were getting bigger and more dangerous. Ja, det kan verka så, ja. The door was firmly locked. Aha. Oh, jävlar. Han skrämdes. Well, you're very brave to come so close to me. Uh-uh. Can't you see my teeth, my spikes, and my sharp claws? Nej. Didn't anyone ever tell you to stay away from sharp objects? Visst fan, det är den vi ska bryta, ja. That would be a tragic error. Varför är den shit? Really thought it was a bit cliché. But what was she going to do about it? Write a mean letter to Renee and Pokey? Va? Vilka är det? Det måste vara de som har varit involverade och gjort spelet. Lily didn't want to appear greedy. Men one feather would be enough, just like a Christmas dinner at the convent. Aha. Och aha. Brave warrioress. Shut up. Too weak. Det heter inte det heter mör. Han kan ju ingenting. Nej, men vad fan, det enda vi kan göra det är väl att kittla honom lite. Varför skrattar du efter att vi har slutat? Vi har slutat. Vi har slutat. Han är ju sjuk i huvudet den där. Jaha, vadå? Kan vi, vad hjälpte det? Vänta. Jag vet inte. Vi ska väl bara kittla honom en jävla massa då. Varför vet jag inte. Ja. Och kan vi kittla honom typ? Jaha, fan, det är ett pussel. Okej. Kittlar vi där. Så. Fan, vad irriterande. Så jävla irriterande. Woo! Okej. Då kittlar vi där igen då. Så. Kan vi gå förbi nu, eller vad är det vi är ute efter? Åh, vänta! Den här, kanske vi kan... Nej, förlåt, jag tryckte för mycket! Vi ska nu få den här till att låsa ut med eller något sånt. Åh, var ska vi kittla nu? Sen slipper jag om det. Här. Yes. Och nu. Nej! Alltså, vad fan? Ja, men då fortsätter vi väl här då. Så. Satan, han... Ups. Han drog den ena ner. Ja, det var ju jätteroligt det här. Oh, vad roligt. Oh, vad roligt. Ja, sluta nu. Så, här var vi sist. Då provar vi igen där. Då ska vi se här. Nej, men vad fan! Okej, vi får göra så här några gånger då. Tråkigt, irriterande. Så. Nej, tryckte jag fel nu. Så, nu är den uppe precis vid. Då ska vi testa och kittla honom. Kom igen. Oh!
5 minuter in i klippet och det enda vi har gjort är att kittlat en jävla drake. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag får prova mig fram. Se vad jag ska göra. Så jävla simpelt. Kolla här nu. Jag trodde ju att det var någon typ av pussel att man skulle göra det i rätt ordning och så. Så har vi en gång. Sen har vi en gång till. Gör vi detta nu. Så jävla dåligt. Varför provar jag inte det direkt? Kolla nu. Stopp det. Nej. Käften. Så, kolla här nu. Iron Gate. Så lätt var det. Det var ju skitlätt. Alltså det tramsigt. Varför tänkte jag inte på det direkt? Uh-oh, sharp object. This demon had also made a mistake. It seemed that in certain situations it really was necessary to handle sharp objects. Really returned victoriously to reality. We did it. Oh, swear duck, he did it. Han kniv genom huvudet. Jag kan inte klicka förbi det här jävla. Ja, det kunde jag. Oj. Så, ja, då tar vi och sharp objects och sen tycker jag synd om fantomen nu. Fantomen. Bye bye. Oh. Jesus. You disobedient brat. Fuck. Oh. The phantom's grip was tight around her throat. Disobedient. It had said. Vad fick vi någon viktig ledtråd här nu? Det vet jag inte. Kan vi ta den här nu? Nej, vänta, va? Oh, det var ju inte meningen. Jag ville bara ha den i min inventory. Jag ville bära på den lite. Bära runder på han och klappa honom lite och sätta honom i kanske en av mina skor. Vänta, nu är vi här igen. Ah! Okej, okay. Nu gick vi ju lite före här för att vi skulle klicka på grinden och så. Kommer vi förbi denna grinden i hennes fantasi så kommer vi förbi grinden i verkligheten. På något jävla vänster. Ja. Här står kaffe här. Ja, visst fan ja. Kaffe tas tillbaka. Så då är det någonting vi behöver här. Och jag vet vad det var. Fan också! Ja, det blir ju ett lite skuttigt avsnitt det här. Är det någonting annat jag kan göra? Toalett? Vi gör det så länge bara för att jag ska känna... Jäklar vad mycket här var. Jag vet hur jag ska lösa den där andra dörren i alla fall. Så att, vad är det här? Reminded Lily of one that Mother Superior confiscated from her. Mhm. Tar vi den då? Washing mini. Ha. Welcome to the laundrette. That was your cue to say this is supposed to be a laundrette, and I'll answer, of course. Admittedly, it's a little rusty, but necessity is. Alltså han tvättar i toaletten. Ja. Now we're doing our laundry in the urinals. To wishy-washy for you? What other choice do we have? Fan. Exactly. No, you don't have to, you know. Just make sure that the fabrics are separated properly. The toilet sanitizers really stain. Red laundry in the urinal with the red. Ja. In the urinal with the yellow. Ja. In the urinal. Ja. Green laundry in the urinal. Ja. Want to try it? Just show me some with the right color. Um.
It seemed the laundry there was neatly sorted and washed. Lily thought that you can take cleanliness a bit too far. Skit i dem. Bottle of starch? Well, Lily could really use it. Mm. Till vad vet jag inte, men den tar vi. Och här var en light needles. One time, she even secretly took one from home economics class. She kept it stashed in her mattress and only took it out at night when everyone was sleeping. Så hon är homicidal. Ja, tagligen så ska vi färga saker i rätt sånt där sen. Men jag tror inte vi har någonting nu. Den här, där är blått på den. Så att jag vet inte, ska vi... That was already freshly washed. Okej, då går vi igen. Då går jag ner i min källare, den lever, jag vill blå för käften. Maintenance room, surveillance room. Jag tror vi måste kolla de här innan vi... Fuck. Kan vi använda den på... Nej. Jaha, okej, okay, då är det väl dags att gå igenom här och då ska vi se om det stämmer om min lilla idé. Så nu kommer Ugi, ni ska slippa höra det. Käft! Har vi kvar den? Nej! Förbannelse, jag hoppades att vi hade kvar den här taggen från hans sån här, så att vi kunde typ dyrka upp låset med den här taggen vi drog från draken, men det kan vi ju inte då. Vi kan inte göra någonting med den här. Ingenting vi kan göra här heller. Nej, det kan vara så att de bara luras för att det är så jävla typiskt det här spelet i så fall. Edna och Harvey, jag glömde säga välkomna till Edna och Harvey. Eller sa jag det? Jag vet inte. Vi får spola tillbaka. Nej, spola inte tillbaka. Kolla vidare här. Kan ni kolla sen. Så, men då kan vi ju inte... Kan vi göra det så här? Lily decided to pick the lock using her sewing needle. And yet again, Lily proved her incompetent. What a shame. Lily just didn't have the skills. Det var inte så bra. Stärkelse. Kan man fräta någonting med den? Okej. Nej. Om vi häller den på... Men tog jag inte den? Den här på Lily understood the principle even if it sometimes. Ja. Jaha, vi tar med den igen då. Då vet jag faktiskt inte riktigt nu, men där kan få fler ställen som vi inte har varit på än. Konservöppnare har vi här inne. Kylskåpet har vi inte tittat i. Vad har vi här? Red tomatoes. Yellow bananas. Blue blueberries. Green broccoli. Yes. Nej, det var inte meningen. Det här är ju helt klart. Lily knew she wasn't supposed to play with her food. Was such a sore loser. And when it started acting up, Lily would get scared. Det här är ju samma som pissoar-tvättsaken där innan. Men vänta. Oj. Yellow bananas. Red tomatoes. Nu gör vi en pizza med broccoli. Green broccoli. Undrar om broccoli hade varit gott på pizza egentligen. Alltså om vi tänker efter, det är typ bröd med ost och sen på... Alltså skälkarna är lite hårdare, men utan dem hade det... Jag tror fan det hade varit gott med broccoli på pizza. Jag ska göra en hemmabakad pizza med broccoli sen. Bara för att testa. Men inga jävla blåbär. Och inte allt detta på samma heller. Jaha. Och nu då? Lite
Stackelse. I had never made a pizza, let alone eat one. But that didn't sound so appetizing. Åh, hon har aldrig ätit pizza. Jaha, vi har gjort en pizza, men jag vet inte vad vi ska med den till. Oh, vi har inte gett den här fedderdastern till honom heller, så att det gör vi direkt i nästa avsnitt, tycker jag. Tills dess så får jag väl säga så här att tack så jättemycket för att ni tittade. Ha det jättebra och tryck gärna på gilla och kommentera om ni känner för det. Ha det bäst.